att någon i trappan och nynnar melodi. Jag frågar vad hon hette när jag gick förbi. Hon sa Nelly, jag heter Nelly. Hon sa Nelly, jag heter Nelly. Ja visst, hon är speciell. Vi satt och tittade på TV en kväll. Hon sa vi kommer till himlen när vi dör. Ska vi sitta på ett moln som änglarna gör. Ska vi visa oss för barn om kvällen och tända alla ljusen i karusellen. Säg Nelly, vill du verkligen ha svar på alla dessa frågor? Jag minns den första gången då vi träffades. Hon har aldrig slutat fascinera mig sedan dess.